Seger då mot Team Thorén, berätta lite. Ja, till slut så var det 6-4 här. Vi började så där första perioden, leder med 2-1. Sen gör vi en betydligt bättre andra period till 5-1. Och sen börjar vi, då blir vi passiva med boll och låter dem komma in i matchen. Eller vi ger dem lite dumma lägen som vi inte ska göra. Så att, det blir jämnt. Och sen trycker väl första linjen in ännu en kasse på slutet som gör att vi får jobba till 5-6 och stänger ner dem. För egen del, hur känns det att vara tillbaks? Kul. Kul att vara tillbaka och springa lite, så att, det blir nog bara bättre och bättre. Är du tillbaka nu? Det är jag. Stefansson sa i intervju att du inte snabbast i SSL, men det kan väl inte stämma? Han är inte snabbare än mig i alla fall, så att, där har vi någonting att gå på. Det är nästan 2 veckor då till AIK hemma. Hur ska ni spendera den tiden? Träna hårt. Vi har inte gjort någon superbra match sen nyår, så att, träna hårt och hitta tillbaka till spelet så att vi tvålar dit AIK ordentligt.